litt på för pressen och hjärtligt är välkommen till dessa presentationerna av sangläsning här. Jag presenterar det här i huvudspegningen som jag färgat hela till att det har finns ju lära från och samstarv vid dessa fyrtökna stål. Och av skran är det vi för att presentera världskaplarna och låttakarna. Så för jag tälla så för på för tälla sen några år Nils Hall från Norrlandhuset från sen några år Norrlandhuset som hyser uppsättning som köpom och vi får visa ett plakat och bomarschä och så genomföra sankarar och dansare framföra två av sanknon och att ända för att äta upp när och kvar vi äter på så börjar.